Okej, för att berätta den här historien så behöver jag lite mod i flaskan. Är det någon som har något att bjuda på? Du. Tack. Det var så här att jag och Sanna, vi har ju hört talas om den här huvudstaden förut och tänkt att det kan ju vara roligt att åka dit. Så vi tog ett plan och vi åkte ju bara hit för att, inte vet jag, dansa och knulla och sånt där. Allt som alla små flickor drömmer om. Men så kom vi hit och det var inte alls så. Det var som att man kom ut på dansgolvet och var redo, men dansgolvet, det var som en jävla, vad är det för ord jag söker, Sanna? Som en jävla krigszon. Det var som en jävla krigszon. Antingen så vinner du eller så förlorar du och blir aldrig berörd igen. Varför ska det vara så jävla svårt? Jag vet ju vad jag håller på med. Jag går ut, jag har mina moves. Men varför? Så jag hoppas att ni aldrig behöver berätta en sån här historia eller skriva en låt om det. Det här är Sorfin and Heartbeats. And now